Idag röstar Europaparlamentet om ACTA efter en väldigt lång diskussion. Och jag och de andra svenska socialdemokraterna röstar nej till det här avtalet. Vår europeiska socialdemokratiska partigrupp tog tidigt ställning emot ACTA. Och det av flera skäl, men framförallt så handlar det om att vi anser att immateriella rättigheter som ska skyddas av det här avtalet inte kan gå före, till exempel rättigheten till medicin, alltså rätten till liv, inte gå före rätten till yttrandefrihet och så vidare. Och vi tycker att det här avtalet sätter väldigt mycket fokus på just immateriella rättigheter, men att gå ut över de här andra viktiga rättigheterna. Det här är vi inte ensamma om att tycka. Läkare utan gränser till exempel varnar väldigt kraftigt mot det här avtalet. Därför att de ser att det här kommer försvåra för dem att få fram medicin i tid till sina patienter. Och det beror på att man i det här avtalet blandar ihop immateriella rättigheter som förfalskningar och varumärkesintrång. Och man talar här om att tullen ska kunna beslagta varor vid misstanke om till exempel då varumärkesintrång. Och det är väldigt allvarligt, för det riskerar att leda till att de här medicinerna tas i beslag på vaga grunder och inte kommer fram i tid. Organisationer som Amnesty varnar också väldigt starkt för det här avtalet, för att de anser att det är ett steg mot att begränsa yttrandefriheten på nätet. De ser det som att man tar ett steg mot att lägga ansvaret på internetleverantörer att granska innehållet på internet och ser risken för att de börjar självcensurera, alltså censurera vad som sägs på deras verktyg för att inte riskera att hamna i några rättegångar. Och det är också väldigt, väldigt allvarligt. Så därför så har vi bestämt oss för att vi röstar nej till ACTA. Vi hoppas att ACTA idag blir dödförklarat av Europaparlamentet och att det inte blir något avtal. Men vi hoppas också att det här startskottet på en ny förhandlingsrunda där vi försöker dela upp de här rättigheterna utifrån vad det faktiskt handlar om och att man kan nå fram med avtal som faktiskt också kan täcka in fler länder på det sättet, men samtidigt bibehålla andra rättigheter. För immateriella rättigheter må vara viktiga, men de får inte inkräkta på andra rättigheter som också är väldigt viktiga.